Vi har ju plockat fram ett antal standardgränsvärdena x går mot 0. Och jag har skrivit ner de vi har plockat fram tidigare här. Så vi har sinus x genom x, ln 1 plus x genom x, e upphöjt x minus 1 genom x. Och när x går mot 0 i alla de tre fallen så har vi gränsvärdet 1. Och vi har också konstaterat att alla de här, om vi gör en direkt gränsövergång, så är alla de här gränsvärdena av typen 0 ger 0. Så det är fall där vi inte kan säga någonting direkt. Och sen hade vi också ett sista gränsvärde här när x går mot 0 från höger. Och då är vi hade produkten av en potensfunktion och en logaritm. Och då visade det sig att gränsvärdet blev 0. Och den här är då av lite annan typ. För när x går mot 0 så går potensfunktionen mot 0. Medan logaritmfunktionen går mot minus oändligheten. Så det här är ett gränsvärde av typen 0 gånger minus oändligheten. Och då kan vi heller inte säga någonting direkt. Men vi har de här standardgränsvärdena. Och nu tänkte jag använda dem för att lösa några exempel och visa några andra gränsvärden där vi utnyttjar de här standardgränsvärdena. Så låt oss titta på fallet där vi har sinus för 3x genom 2x. Och vi ska studera gränsvärdet när x går mot 0. Den här liknar ju väldigt mycket den här sinus x genom x. Men nu har vi en 3 här och en 2 här istället. Vi ser för det första här, om vi provar att göra en direkt gränsövergång och låta x gå mot 0, så får jag sinus 0 genom 0. Så den här är av samma typ, 0 genom 0. Så vi kan inte säga någonting direkt. Och vi kan heller inte använda det här standardgränsvärdet. Så sinus x genom x, det här förutsätter att vi har precis samma variabel, x här och x där. Men här har vi då olika variabler. Så vi har olika variabler. Observera här att det här gränsvärdet, att sinus x genom x går mot 1 då x går mot 0, det kan vi uttrycka som att sinus x och x, och vi jobbar ju med x i radianer här, sinus x och x är ungefär lika stora då x är nära 0. Så då x är nära 0, så är sinus x ungefär x. Så det vi kan säga i det här exemplet då, det är att sinus 3x genom 2x skulle vi tänka likadant. Så nära 0 borde då gälla att sinus för 3x är ungefär 3x. Så nära 0 så borde vi ha ungefär 3x genom 2x. Det vill säga 3 halva. Så gränsvärdet borde bli 3 halva. Det vill säga inte 1. Men nu ska vi göra ett mer ordentligt resonemang. Så det här är bara som vi kan tänka i första skede. Hur kan vi då resonera här? Ja, jag vill ju försöka använda det här standardgränsvärdet. Och hade jag haft 3x här nere, så hade jag kunnat använda standardgränsvärdet. Nu har jag inte 3x här, men jag kan ju alltid kompensera genom att multiplicera med 3. Och så har jag ju 2 gånger x, så jag får kvar 2an där nere. Så om jag kompenserar med att multiplicera med 3 halva, så står här samma sak. Och nu kan jag använda standardgränsvärdet. Sinus 3x genom 3x kommer gå mot 1 när x går mot 0. Nu har jag samma variabel. Och när x går mot 0 så går ju 3x mot 0. Vill man vara väldigt noga här så skulle man kunna göra ett variabelbyte. Kalla 3x för t. Så när x går mot 0, det är ekvivalent med att t går mot 0. Och så gör vi ett byte och då får jag sinus t genom t gånger 3 halva. Och det här går ju då mot 1. Då t går mot 0. Så allting går mot 1 gånger 3 halva. Det vill säga 3 halva. Då t går mot 0. Men det var ju samma sak som att x gick mot 0. Och då har vi vårt gränsvärde. Precis som vi anade här, det skulle bli 3 halva. Men vi har gått tillbaka till standardgränsvärden och använt standardgränsvärdet. Senare här så kommer vi inte behöva göra hela det här variabelbytet. Utan det räcker att när vi har kommit hit och vi har konstaterat att vi har samma sak här uppe och nere. Och båda de här går mot 0. Ja, då kan vi säga direkt att det här går mot 1. Så jag kommer göra det i fortsättningen. Låt oss ta ett exempel till. Och här har vi istället ln
1 plus 2x genom ln 1 plus 5x. Återigen, vi ska studera gränsvärdet då x går mot 0. Provar vi här en direkt gränsövergång, vi låter x gå mot 0, då kommer den här gå mot ln 1 som är 0 och den här går också mot ln 1 som är 0. Så det här är också av typen 0 genom 0, så jag kan inte säga någonting direkt. Här borde det vara så att jag ska använda det här gränsvärdet, för den liknar ju den jag har. Men nu har jag ju inte alls, nu har jag ln här nere, så frågan är hur jag ska hantera det. Om jag skulle tänka lite i förväg här på detta viset innan jag börjar räkna ut det, så vad kan jag säga om ln 1 plus 2x? Ja, det här gränsvärdet säger ju att ln 1 plus x är ungefär lika med x då x är nära 0. X är nära 0. Så det här borde ju betyda då att ln 1 plus 2x, ln 1 plus 2x genom ln 1 plus 5x. Så nära 0 så borde det här vara ungefär 2x genom 5x, det vill säga 2 femtedelar. Så gränsvärdet borde bli 2 femtedelar. Om jag nu ska resonera som jag gjorde innan här, så vill jag ju använda precis det här standardgränsvärdet. Och om jag nu tittar på ln 1 plus 2x, så det jag skulle vilja ha här nere, det är ju 2x, för då hade jag kunnat använda standardgränsvärdet. Men det skulle jag kunna fixa till. Om jag har 2x här, vad behöver jag göra då? Låt oss titta på den andra först. Om jag har ln 1 plus 5x, det jag skulle vilja jämföra det med är ju 5x. Så 5x. Och jag kan göra den här omskrivningen, för jag säger här att jag har ju x där och x där. Så de tar ut varandra. Och det enda som inte stämmer nu, det är att jag har 5 halva när jag tar den genom den. Men om jag multiplicerar med 2 femtedelar så kommer allting stämma. Så jag skjuter in 2x och 5x, det jag vill jämföra med. Och så kompenserar jag så att det blir rätt. Och nu ser jag här att det här kommer gå mot 1. Här har jag precis samma variabel. Det här kommer också gå mot 1. Nu har jag visserligen ln här nere i nämnaren. Men jag kan skriva om det på följande vis. Så har jag precis samma sak. Så jag skriver, den är samma. Och den här kan jag då skriva som 1 genom. Och så ln 1 plus 5x genom. Och då får jag kunna platsa 5x. Och så gånger 2 femtedelar. Och då ser vi här att denna går mot 1. Denna här nere, den går mot 1. Så allting kommer gå mot 1 gånger 1 gånger 2 femtedelar. Som är 2 femtedelar. När x går mot 0. Så gränsvärdet, precis som vi anade, blir 2 femtedelar.